Det är helt okej att vara med. Du ska vara med. Ska jag vara med? Såklart. Såklart ska du vara med. Här Jack, och en till. Va? Henry, varsågod. Ska vi titta? Åh, ser du tuffa grävmaskiner? Vad säger du? Ja. Trycka hårt. Trycka hårt. Nej, och trycka så. Ska man skruva på det där på något sätt då? Ja, hur gör man? Trycker man på den? Vet du inte om det är klart? Åh, grus där i, ser du? Man puttar ner det då, ser vi. Ja. Inga problem, men tror du att jag ska vara batteri? Jag har den här.
han får hörsel till det där ju. Ja. Och det är här ledare, det kommer en grus. Ja, ja, ja. Åh. Oh. Nej, det ska jag inte göra. Det är morgon, det är morgon. Det ska vara ett bevis på att du är en toffel. Toffel, det är riktig man. Det är riktig mat, det vet du. Det är riktig mat, det vet du. I love fish, rice, tomato, cook, and salad. Hello! Hey! Grattis hemre stod det. Åh, vilken fin text. Ja. Silvia Pappel. Kan du öppna igen? Kan du öppna? Ja. Ja. Ja, ska vi ta av bandet så? Ja, ska vi ta av bandet? Ja, nu måste vi se vad det kan vara för någonting. Kan du öppna nu? Kan du öppna där så? Ja. Henry, hur många år fyller du? Va? Han sa innan. Mm. Ska du öppna paketet? Ska vi se vad det är för någonting? Ja. Ja. Är det djur? Det är det tiger? Och lejon? Ja, se då. Ja, ja. Jag öppnar då. Öppna då. Titta. Vad kan det vara? Så, kan du se vad det är för någonting där? Vad fan att se vad det är för Åh, så fin den var. Tack, ja. Kan du se om du spelar på din fläsk? Du har sån fin tröja i dag. Du spelar på den. Kan man bara sätta igång i syr? Ja, det gör du det, lille vän. Kör på. Vad tänker jag göra? Nej, nej. Får jag sitta på er där? Ja, har du såna bomber för det? Jag vill fyra här. Denna. Du är en stor kille, men vi ska se. Ska vi sätta den på oss? På vägen. Du, var du på väg? Det känns som att man hela tiden har något som kvar. Jag kan också säga helt fel. Ja, absolut. Nej. Nej. Jag har figur med mig. Vad sitter jag här? Ja. Vad ska du sitta någonstans? Du sitter här hos dig. Du sitter här framme. Du vet. Kom då. Jag tar avskriva. Nej. Hej. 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 Hej.
Ja, men det är samtidigt är det bra att få lite koll på vad det är och vad han tror. Väljer han hos Timon? Jag har hos några år. Ska vi kika då? Faktiskt redan el i varet på 10.
Ja, en till tar vi. Jaja. Ja.
Men det somnar i det